123 avsnitt mellan 1994 och 99 blev det rakt in i min barndom alltså. Man skyndade sig liksom hem från aktiviteterna på onsdagskvällarna för att inte missa Tre Kronor. Salon Gosali, Reine, Birgitta Westberg, Bimbo, Sten Frisk, Kai, Werner, Pilla och alla de andra i Mälarviken. Tre Kronor blev, även om det sändes på onsdagar, lite av en rival till Sveriges Televisions stora flaggskepp Rederiet. Även om skaparen var densamma till dessa båda serier, Peter Emanuel Falk. Alltså, hur många Tre Kronor såg du, Bengt Bauler? Det var ju ren bojkott. Jag tittar inte på det enda avsnittet. På riktigt? Nej, jag bara skojar. Det är klart. Jag tittade när jag kunde. Eftersom vi höll på med Rederiet så gjorde jag det. Gillar du det? Ja, det var en annan typ av såpa. Med andra typer av människor och problematiken var nästan densamma som i alla såpor. Men det var ett annat sätt att göra såpa på. Och en mycket känd signaturmelodi som vi hörde här. Vet du vem som skrev den? Är det samma som skrev Rederiet? Nej, nej, det vet jag faktiskt inte. Är det Lasse Holm? Jaha, han är ju väldigt bra. Absolut. Vem skrev Rederiet signaturmelodi då? Ja, det kan jag, men inte just nu. Han heter Anders. Yes, Neglin. Anders Neglin. Alltså, det finns så mycket att prata om när vi ska prata Rederiet nu i TV-fabriken. Välkommen Bengt Bauler. Tack så mycket. Och här sitter vi mitt i centrala Stockholm, tittar ut över ett höstigt Norra Bantorget, och jag har placerat dig precis under en rumpa. Ja, vad vill du säga med det? Jag vet inte, men den är ganska vacker, eller hur? Jättefin rumpa. Ja, ja. Det är ett konstverk som hänger här på väggen bakom Bengt. Alltså jag har verkligen sett fram emot den här dagen. Det ska bli superkul att snacka Rederiet. Jag har länge velat göra ett avsnitt om Rederieterna. Kultsåpa som har fått nytt liv i SVT eftersom den återigen sänds då i TV. Hur märker du av det? Jag visste inte ens om att den gick i repris, för jag jobbar på den tiden när den går. Men jag har märkt det på de sociala flödena och de konstiga telefonsamtalen jag får på nätterna. Får du det? Ja, jag får dra ut sladden igen. Ja, så jag ska ju inte säga att jag inte har hemligt nummer, men det kan du ta bort där. vad säger folk då som ringer mitt i natten? Ja, de ringer och säger att det är bra i TV. Det är snälla samtal för det mesta, faktiskt är det. Så att det är okej, men inte mitt i natten. Men berör det på något annat sätt då, att Rederiet liksom lever vidare och visas igen? Alltså, jag kan ju tycka det är rätt roligt att SVT tycker nu att den håller den kvaliteten som man vill visa den igen. Det tycker jag, för att det var en kvalitetssåpa, kan man ju säga. Du, vad är det konstigaste som har hänt dig då när folk... Alltså, jag måste ju säga, du är ju verkligen dig lik. Det känns som du har inte åldrats en dag nästan. Alltså, när folk kommer fram, jag antar att folk kommer fram fortfarande. Vad är det konstigaste liksom, du har varit med om när det gäller det? När de kommer fram, ja, nu är det ju inte mer än att de tycker att det är roligt att se mig live och att det har gått länge i tid och sådär. Så det är ju, men när det gick så fick jag ju, när vi var ute på turné med Riksteatern och Dramaten, när jag satt i rullstol och var som elakast i serien. Och då fick jag rätt mycket skit faktiskt. Då kunde jag inte gå ut och dricka en öl efter föreställningen och så. Då fick jag gå hem till hotellrummet och sitta. Det låter som det är ett lyxproblem, men det var rätt så jobbigt i småstäderna runt om i Sverige då. För det hade sån genomslagskraft. Ja, det var ju många som tittade. Och du har ju både skådespelat i serien som huvudkaraktären Carl och medverkade i avsnitt 59 till 270 och nummer 300 och 318 också. Och så har du även då regisserat en stor mängd avsnitt. Och det blir det TV-fabriken som helt ska handla just om Rederiet. ...318 avsnitt blev det, 20 säsonger mellan 1992 till 2002. 30 000 manusidor skrevs och det är Sveriges längsta dramaserie, dock inte den som har sänt flest avsnitt i genren såpopera. Och handlingen, den kretsar ju då kring Rederiet Dahléns och senare också om konkurrerande Remmeline. Och väldigt många
Kända skådespelare har varit med, såsom Mikael Persbrandt, Peter Harrison, Johannes Brost, Susanne Reuter, bara för att nämna några få. Och som mest så tittade alltså närmare 2,1 miljoner tittare på ett avsnitt. Men vanligtvis runt 1,5 miljoner tittare. Helt otroliga siffror. Och Joker, Uno, Reidar, Gustav, Jussi, Per Silver, Koko och Karl är ju några då utav de kända karaktärerna. Och vi har ju setts tidigare. Ja, du säger det. Jag har regisserat dig. Du var extra statist när vi var ute och gjorde online, on occasion på färjan. Ja, i studio också. Jaha, du var med i studio med? Ja, okej. Okay. Jag var ju dels var jag i Vera Bengtssons vaktstyrka och så var jag också servitör på Kalinka. Nej men, oj. Jag tänkte att jag skulle kunna känna igen dig kanske. Jag är ju oigenkännlig från den tiden. Ja, det är bättre nu. Tack för det. Det hoppas jag verkligen, för det såg ju bedrövligt ut då. Ja, men det var ju väldigt speciellt. Och så här i efterhand kan jag ju tycka att det var väldigt roligt att man just var ju en liten del då, även om man var sån här fast besättningsstatist, så hade man ju ändå sina kostymer hängande där i TV-huset. Du, din relation till rederiet, vad är den idag? Alltså jag kan ju bara säga att det var ett jättebra till att börja med extrajobb. Jag var på Dramaten och fick springa på Sibyllegatan upp och ner, för då spelade vi in på Vallhallavägen, gamla A1, i samma studio som Hylands hörna en gång spelades in, gjorde vi då. Och springa mellan föreställning och repetition och göra några scener i Rederiet. Så det var ju jättebra och bra betalt. Sen hade vi jäkligt kul. Alltså det, man får ju ta det för vad det är. Det var en dramaserie, såpa, som inte skulle göra annat än underhålla. Och det var fint, vi hade kul. Och jag måste säga det här i början, Bengt, att vi är ju inte ensamma. Och det är ganska tur det, för jag sitter också här med min goda vän Daniel Holmén. Välkommen, Daniel. Tack så mycket. Berätta varför du är här. Ja, alltså för det första så är jag ju ett stort fan av TV-fabriken och har hört alla avsnitt. Men främsta anledningen till att jag är här är att jag precis nyligen har sett om hela Rederiet från början till slut. Alla avsnitt? Alla avsnitt verkar vara min grej. Ja. Och det gick snabbt också? Ja, det gjorde det väl, eller det beror på hur man ser det. 10 månader tog det, ta sig igenom 10 år av TV-historia. Men det är ju helt galet. Ja, det är ju fantastiskt, det har inte ens jag gjort. Nej. Såg du när du gick på TV första gången också? Alltså jag minns när det började faktiskt. För att jag var 9 år tror jag. Det började 92, jag är född 83. Och jag minns att det var liksom en stor grej att det här skulle börja. Jag minns att mamma hade tittat på Varuhuset innan. Och det här var liksom någon slags efterföljare. Sådär. Så jag minns att jag tittade tillsammans med henne i början. Och sen liksom, när jag blev lite äldre, lite tonåring, så tyckte jag väl att det var lite töntigt med Rederiet. Liksom. Så att jag försvann väl därifrån efter ett tag. Men droppade kanske lite in och ut där. De sista andra halvan av serien. Så att jag hade inte sett allt nu när jag såg om det. Men mycket. Alltså jag har också sett några avsnitt eller några säsonger så här efterhand och har då också gjort reflektionen att det håller ju ganska väl, just för att det är på en sån isolerad plats som de här Finlandsbåtarna ändå är. Och de ser nästan likadana ut. Hur ofta åker du i Finlandsfärja idag, Bengt? Efter Rederiet så undviker jag det. Vi åkte ju varje block. Alltså man säger, vi gjorde ju location varje 3 avsnitt. Så då åkte vi rätt mycket. Men jag har jobbat rätt mycket i Finland just nu, så att jag flyger det mesta faktiskt. Du sätter inte din fot längre på ett sånt fartyg? Helst inte. Nej. Men det är jätteskönt att ha dig med, Daniel, för då har ju du liksom sett detta med färska ögon och du får bli som en liksom levande faktaruta. Ja. Ja, och jag kan tänka mig att du har massa frågor också, så att det kommer vi återkomma till. Mm. Det var ju väldigt många kända och namnkundiga skådespelare genom åren där, Daniel. Det har ju du sett nu också, du som har tittat. Ja, precis. Och framförallt i början vet jag att jag reagerade på att här hade man verkligen samlat en del av Sveriges liksom skådespelarelit. Det var Gösta Prusselius, Gabby Stenberg, Bartoke Werg, Susanne Reuter som parallellt jobbade med Lorry-gänget då. Började också 92 och skulle komma att bli en riktig komedidrottning ju. Men jag reagerade också på att dessa hade blandats upp med några riktigt amatörer. Människor som inte kan ha varit skådespelare på riktigt. Och med tiden tyckte jag att det blev bättre. Eller så vandrar jag mig bara, jag vet inte. Men en av de stora behållningarna med att titta igen, det har varit att se alla gästskådisar som man hade glömt vara med, förutom de här uppenbara som alla kommer ihåg, som du räknade upp i början. Men jag menar, det har ju dykt upp så många ansikten så att
Vi har haft Jonas Karlsson, Regina Lund, Vanna Rosenberg, Charlie Gustafsson från Vår tid nu. Sissela Kyle, Katarina Evelöv, Pia Johansson. Alltså listan är ju hur lång som helst. Meg Westergren, fantastisk som Regina Lunds psykotiska mamma. Helt underbart. Så att det var väldigt, väldigt roligt. En av de stora behållningarna. Alltså, den här blandningen av skådespelare, stämmer det lite som Daniel har liksom lagt märke till? Att det var skådespelare lite blandat med sådana som inte hade så mycket liksom, erfarenhet? Ja, eftersom det handlar om generationer så hade vi ju en vuxen generation som då var etablerade skådespelare. Men sen skulle vi ha in unga människor. Så att det är ju många av nu etablerade skådespelare som började sin karriär i Rederiet som helt okända. Sofia Helin till exempel gjorde ju sin tv-debut i Rederiet. Ja, det finns massor med exempel som du säkert har sett nu. Så det var en väldigt fruktsam blandning av entusiasm, ungdomlig entusiasm och kunnande av äldre generation. Så det var ju det var en av sakerna som gjorde roligt att jobba med det. Vad har du ställt till med? Men vem var roligast att jobba med? Bland alla de här skådespelarna som har passerat revy för dig då, som både regissör och skådespelare i Rederiet under alla år. Jag här fick en väldigt speciell relation med Gabi Stenberg eftersom hon spelade min mamma. Så vi jobbade ju väldigt, väldigt tätt tillsammans och jag tycker vi hittade varandra väldigt, väldigt bra. Vad fick ni för relation? Ja, inte far, inte mamma, mammas son, men alltså, som kollegor, vuxna kollegor. Hon har också en annan generation av skådespelare och jag kom in med nya sätt att se på skådespeleri som hon verkligen tyckte var roligt att anamma. Så att det var en väldigt bra och varm relation faktiskt. Telefonen jag fick av dig, det måste vara något fel på den. Nej, men den är alldeles ny. Ja, men jag förstår mig inte på den. Den ringde tidigare idag, då kunde jag inte svara. Jag tryckte väl på fel knapp, kanske. Och du Daniel, du har märkt att skådespelarna har lite kontakt liksom med varandra nu efteråt också. Ja, precis. För ett tag sedan, och det här är lite roligt faktiskt, då la Kalle Norlén ut en bild på Facebook från tidigt 90-tal på sig, Christer Björkman, Eva Dahlgren och Eva Attling. En groupie liksom från förr. Och Christer Björkman hade där en tidstypisk page och i en första anblick så trodde jag att det var du, Bengt. Det var du som kommenterade det. Det var jag som kommenterade. Jag kommenterade detta. Jag trodde det var Carl från Rederiet, skrev jag. Och till min stora förtjusning så svarade ju du. Min stora svara. Ja. Så förfärligt, stackars människa eller något sånt där. Precis, precis. Jätteroligt. Och sen såg jag att bland annat Carina Lidbom då, som spelade Alexandra Remmer och som Carl hade en relation med, hade gillat din roliga kommentar. Och det gjorde mig liksom varm och glad i själen att se att ni fortfarande har kontakt. Och då undrar jag, vilka fler har du kontakt med från den tiden? Och ses ni ibland och pratar gamla Rederiet-minnen? Nej, det gör vi faktiskt inte. Men vi har ju kontakt. Alltså, man träffas ju på premiärer eller på föreställningar eller så, men vi umgås inte. Och Carina och jag, vi jobbade lite ihop efteråt, gjorde några föreställningar, men det har vi inte gjort på länge. Så Facebook är bra. Sociala medier, toppen. Men ska vi backa tillbaka lite då, Bengt? Alltså, hur hamnade du från början i Rederiet? Vad var vägen in för dig? Jag var ju fastanställd skådespelare på Göteborgs stadsteater och där har jag gjort en himla massa tv. Göteborg gjorde ju mycket tv-dramatik då, så där var jag med ganska mycket. Och sen var jag uppe på Dramaten och jag spelade ett år och så var jag tillbaka i Göteborg. Då ringde de från Rederiet och hade sett mig i Strömstadsmordet, alltså Strömstadspoliserna, Göteborg ser med Per Oscarsson, där jag var mördaren och ganska otrevlig. Naturligtvis. Ja, okej. Okay. Så jag fick komma upp och provfilma. Men jag provfilmade för en annan roll och fick den. Vilken var det då? Jag vet inte om jag ska säga det. Jo, det var Viggo. Men jag kunde inte eftersom jag skulle spela i Göteborg. Så att, och sen sa de, det hör vi av oss nästa år. Och så sa vi, vi har en annan roll till dig så kan du komma upp och göra den istället. Så då kom jag in och gjorde Carl. Så började det. Lite typecastad. Eller hur, det är precis. Jag är exakt. Nej, men Carl var ju en ganska oidentifierbar figur till att börja med. Var det incest med mamma eller var han son? Alltså det fanns liksom ingenting att ta på. Men han växte ju efterhand då. Tack vare att manusförfattarna tyckte det väl var rätt roligt att skriva för mig. Och du kom från Dramaten, berättar du. Alltså det här med genre såpa, det var ju inte helt självklart. Det var väl fult?
Ja, det var det. Men sen var det ju ganska många etablerade skådespelare som var med. Kanske inte just från Dramaten, men för att få lite extra pengar helt enkelt. Och sen var det ett roligt media. Så nej, det var inte riktigt etablerat. Det var det inte. Nej, så. Men vad sa de på Dramaten då när du gav dig in i detta? Ja, det var väl mer att man inte sa något. Utfryst. Ja, typ. Typ. Nej, men på riktigt? Nej, men det var inte, det fanns ju ingen värdering menade. Det var väldigt mycket vad ni springer i dörrar i den där serien och bla bla bla. Kollegor kan vara ganska råa i sina kommentarer, men man lämnade rederiet på rederiet och så var Dramaten och det var något annat. Skådespelare vet man ju, det är känsliga själar. Var det inget som bete där, utan du tyckte ändå att det var liksom värt det? Ja, absolut. Jag menar, jag hade dubbla boendekostnader så att det var jättebra att jag fick tjäna extra pengar. Ja, men för du nämnde det, eller har nämnt några gånger nu, att det var så bra pengar det här med rederiet. Alltså, var det mer än Dramaten alltså? Ja, alltså en skådespelarlön på en institutionsteater är inte hög. Det kan man ju kanske tro. Det är den inte. Så att om man då ska få lite pengar över så gäller det att knacka extra. Och det gör ju folk. Filmar och tv och så. Och reklam idag, men inte då. Men... Och då skrevs du in i serien och hade ju en huvudkaraktär där och var ju frekvent förekommande verkligen. Men hur kunde liksom en inspelningsvecka för dig se ut då under den här perioden? Som skådespelare? Då, alltså man filmade i block. Ett block är tre avsnitt som en regissör hade hand om. Och i ett block, och det vet ju du då som var med, så innefattade det tre dagar location med en kamera ute. Och då kunde man kanske vara med på någon av de dagarna i location. Och sen så filmade man miljö efter miljö i studion. Man gör ju inte tv så här längre. Det är liksom lite gammalt och klippte på bandet och allt. Det kan vi prata om sen. Och då var man då med i en miljö, så kom man in en dag och gjorde kanske en eller två eller tio scener i den miljön. Och sen var man färdig för det blocket. Så det var ju inte så krävande när det gäller tid. Man var ju inte med i alla scener helt enkelt. Men en vecka då för dig, eller ett block, hur mycket var du inne då under det blocket ofta? Det beror ju på hur mycket serien handlar om Karl. För ibland åkte mina historier liksom lite bort för man skulle presentera någon annan. Och sen ibland var det mycket Karl och då var det ju många scener i många miljöer. Jag följer med er till Freja. Jag vill se vad ni har ställt till med. Kom. Och det har ju du också lagt märke till, Daniel, att det var ju otroligt långa storylines i rederiet, förutom att det också var ganska många karaktärer. Ja, långa storylines. Jag har ett par exempel här. När Karl råkade ha ihjäl sin kollega Erik Mattsson, spelad av Yngve Gåsöj, då tog han det genomtänkta beslutet att svetsa in Erik i det här förrådet på Freja för att liksom cover up vad som hade hänt. Och det dröjde alltså en hel säsong innan det här förbannade förrådet skulle öppnas. Och jag som tittare satt ju där och undrade när de ska återkomma till det här förrådet. Och då kan man ju bara föreställa sig hur det måste ha varit att vänta i säkert 8-9 månader på 90-talet. Nu kunde jag ju bränna av det liksom på 2 veckor, men... Och ett annat exempel är när Emily Lindberg då, spelade av Anna Maria Kjell, min absoluta favoritkaraktär Emily. Sällan har jag sett någon så psykotisk karaktär överhuvudtaget. När hon sprängdes i luften i en säsongsfinal så fick man i den efterföljande säsongspremiären se att hon låg på ett operationsbord i en sjuksal. Och då tänkte man så här, okej, wow, hon lever fortfarande. Hon kommer fortsätta ställa till med jävelskap. Men hon gjorde ingen comeback för ännu en säsong senare. När hon helt plötsligt ringde och sa, hej Karl, det är Emily. Ja, okej. Det är en remelang, Karl Eriksson. Kommer att få ångra det här. Dra åt helvete din jävla häxa. Skitkusligt. Och så långa storylines, det skulle ju inte funka idag, tror jag. När folk har liksom så mycket sämre tålamod. Men de pågick ju en evighet. Man planterade någonting och man återkom inte till det för en långt, långt senare. Nej, men man litade ju på att folk tittade på den här serien. Varje torsdag så tittade samma människor i princip. Och då tänker man, ja, då kan vi hålla den storylinen länge. Alltså, det är ju ett helt annat tv-format med landskap idag än vad det var då. Sättet att göra det på, sättet att se på en serie. Alltså, man kan ju titta på Netflix och alla de andra och bränna av en serie på en kväll eller två. Det kunde man ju inte då. Så att, nej, det är antagligen därför man litade på sin publik.
Och så var det var ju en trogen publik. Jag tycker när du berättar, Daniel, att det låter ju ganska snyggt att man kan plantera någonting långt bak som sen återkommer och sådär. Men var det något du störde dig på, eller? Kanske inte störde mig på, men ifrågasatte. Ja. Alltså framförallt så att jag satt och undrade att, men herregud, är det jag som har drömt? Eller var det inte för 10 avsnitt sedan som de liksom blinkade någonting om det här? Varför har det inte återkommit? Liksom? Men det är nog också för att man är van, som du säger, vid ett annat tittande idag. Liksom. Mm. Sen, det fanns ju en stab med författare, huvudförfattarna, och hade vi 2. Och sen så fanns det då de som skrev avsnitten. Så att det var ju en manusfabrik. Och de hade i dagens bemärkelse, tror jag, ganska gott om tid på sig att göra. Vi jobbade rätt mycket med manus och hur det skulle låta och senare skulle komma, vilken ordning det skulle komma. Sen har jag jobbat på andra såpor efter det där det inte fanns tid för manus. Och det syns ju direkt. I både storylines och i dialog och i scener. Vad var det du var med i då? När jag regisserade. Jag inte säga. Det är dagsåporna som man gjorde 2 avsnitt om dagen. Vita lögner typ? Ja, där var jag inne en sväng och åkte till Hallstahammar varje morgon klockan 7. Från det var Vänner och fiender. Ja, förlåt. Jaha. Nej, Vita lögner, det var i Göteborg. Nej, det var MTV. Ja. Ja, nej, det har jag inte gjort. Nya tider har jag gjort. Andra avenyn. Ja, det är väl det. Häftigt. Och du, vi måste också prata lite om just din skådespelarinsats. Om du jämför då med din erfarenhet av både teater och film och också då såpa. Alltså, hur var det som skådespelarinsats att gå in och göra då den här rollkaraktären, tycker du? Alltså, det var ju lustfyllt. Om man tycker att det var en rolig storyline så var det ju bara roligt. Och jag tyckte att jag hade roliga storylines tills det blev lite för mycket på slutet. Jag kanske skulle hoppat någon säsong innan jag hade dubbla personligheter, ja. Eller något. Alltså, så hade jag väldigt roliga storylines. Så det var kul, helt enkelt. Det var en utmaning att få göra det. Ganska fort levererar man någonting, pang, och så är det färdigt. Så gör man inte det mer. Gillade du Carl? Ja, det gjorde jag ju. Måste man alltid göra som skådespelare. Om man, ja. Tycker du inte om din rollfigur så förstår du inte rollfiguren och då blir det inte bra. Du blev ett med Carl där ett tag. Absolut. Nej, sen gäller det ju att ha distans. Annars så blir man ju knasig. Men en förståelse för sin figur och tycka om. Det är en grundförutsättning för att det ska bli bra. Vad var det med Carl som gjorde då att han funkade så länge också? Jag fick ju ganska skruvade storylines. Och göra dem trovärdiga, det är ju det som är utmaningen, tycker jag. Då, både i regi och i sättet att spela det på. Gillade du Carl? Ja, alltså i perioder kan man väl säga på något vis. För att det är precis som du säger, att när Carl kom in i serien så var han lite svår att liksom förstå sig på. Och sen kom då alla de här olika perioderna. Jag har ju lite exempel. Ja, vi tar det direkt då. Ja, för att Carl var ju inblandad i väldigt, väldigt mycket. Lång lista här. Han var narkoman. Han pysslade med ikonsmuggling på Freja. Han försökte mörda Reidar via en arsenikförgiftning som också den pågick i en evighet. Han svetsade då in folk, fick vanföreställningar av detta. Jättekuslig säsong med de här knackningarna hela tiden. Ja. Och när han drabbades av minnesförlust efter en misshandel och liksom glömde vilken skurk han hade varit, då fick han chansen att börja om. Och då kände man rätt mycket för Carl. Liksom, då tyckte man rätt synd om honom när Emily då kom och förstörde allting. Lurade i honom att de hade varit ett par, att de skulle fortsätta vara det. Hon kidnappade honom, våldtog honom. Och när hon gjorde sin comeback efter explosionen, som du var inne på, så utvecklade ju Carl en personlighetsklyvning för att ens klara av att träffa henne, eftersom han var så fruktansvärt rädd för henne då. Och då undrar jag, har du en speciell favoritperiod av alla de här? Och vilken var roligast att skådespela? Det var nog ganska i början efter jag hade hoppat ut genom ett fönster. Nu hör jag identifiera mig fullständigt. När Carl hoppade ut genom fönstret på Strandvägen för att han hade knarkat, tror jag. Ja, du kan ju du. Ja, det är bra att du är här. Jag kan säga hur det var. Och sen hamnade jag i rullstol och blev rörelsehindrad. Och det var rätt intressant. Hur tacklar en överklasskille med alla medel en sån personförlust, alltså en prestigeförlust som han tyckte att det var, att bli reducerad till ingenting. Och då kom jag ihåg att han tog inte det så bra, blev ännu bitskare och elakare, och jag fick väldigt roliga repliker. Och det tyckte jag var roligt.
en av mina favoriter där, jag kommer tänka på det nu när du berättade om det, det var när du liksom kom hem till Beatrice lägenhet i din rullstol första gången och liksom skulle köra runt och testa och bara släppte hjulen, körde rakt in i en byrå och bara, aj som fan. Ja, eller hur? Och det, då får man ju jobba med sitt skådespeleri. Det stod inte i manus, men det gjorde vi ändå. Ja, det gjorde inte. Ja. Det, kul. Sen, och den möjligheten fanns ju liksom, för det klart det var bråttom med Rederiet, gick ju fort. Men förhållandevis ganska långsamt efter den tidens såpatempo. Så vi hade tid att experimentera lite. Vi fick till och med repetera scenerna 2 gånger innan vi tog dem. Wow. Wow. Och ni hade också genomläsningar, va? Avsnitten igenom. Varje block, alltså varje tredje avsnitt, så träffades man med den nya regissören och läste igenom. Alla träffades och läste igenom de här 3 avsnitten. Och det var ju väldigt roliga tillställningar faktiskt. Då såg man ju alla, för det gjorde man ju inte alltid under inspelning. Var gjorde ni dessa? Det gjorde vi på SVT, i ett konferensrum. Och sen åt vi, sen gick vi ut och drack bira efteråt, allihopa. Gud vad roligt. Ja, det var det. Och också för de som var på krogen och få se hela gänget samlat. Eller hur? Det var en ren orgie för de som gillade Rederiet. Det kommer jag faktiskt ihåg när vi var ute och åkte båt då med Rederiet och var på Viking Line och spelade in. Gud var, alltså, både Johannes Brost och Bert-Åke Wärd, de var ju kungar på de här båtarna. Eller hur? Så är det. Jaha! Här firas det tydligen. Sitter här och dricker massa skit för fan. Skit för fan! Du lejde den där skithögen för att sprida lögner om min arbetsplats. Det där är inte sant. Det är det visst. Nu får du ta och lugna ner dig, Gustav. Massa skitsnack. Jag har fått nog av dig, Katarina. Skit för fan! Just som du var inne på, såpa var ju, är ju lite synonymt med att det ska snabbproduceras. Så att det har varit liksom... nu var ju Rederiet hyfsat då, lugnt tempo på. Men du, Daniel, du också liksom märkt detta rent tekniskt lite? Ja, alltså rent tekniskt la jag märke till redan i början att det var mycket bommickar ner i bild. Ja, det var det. Och jag trodde väl någonstans att det skulle bli bättre med tiden. Men döm av min förvåning faktiskt, när det liksom ända in i sista säsongen bara dyker ner mickar liksom rakt ner i bild. Och då undrar, för jag tänkte också så att det måste ju varit för att det produceras väldigt snabbt och så här, för det måste man ju ha sett liksom. Jo, så är det ju. Alltså, det sättet att producera den typen av dramatik finns ju inte längre. Och det, i studio, alltså när vi var på location, när vi var på färja, så hade vi en kamera och då bandade man det på ett band och så klippte man ihop det sen. I studion så var det ju klipp mellan 3 kameror direkt på ett band. Alltså på ett videoband. Och då hade man en alltså man visste vilken kamera som skulle klippa, så du satt en bildproducent i ett kontrollrum och klippte direkt på bandet. Kamera 1, nu. Kamera 2, nu. Och då, det blev lite direktsändning av det hela. Och eftersom det var SVT-kvalitet på alltihop när det gällde ljussättning och ljud, så hade vi ju inte myggor, för det kommer ju senare, kommer nu. Utan vi hade en bom. Och det gäller ju då när man klipper mellan 2 kameror att den bommen går bort. Om det är en större bild man klipper ut till. Och det hann vi inte alltid med. Och de drog ut sladden 6. Vi fick inte hålla på längre, det fick inte bli övertid. Så det material vi hade i en studio då, det var det vi hade att klippa på sen. Så därav ser du lite bommar i bilden. Jag har aldrig tänkt på det faktiskt. Så att du har verkligen upptäckt detta. Det är ju, och då ser du det kanske hela tiden för att du upptäckt det en gång. Ja, och jag tänker på, om du inte upptäckt det förut, så kanske inte har haft samma kritiska blick som man ändå har nu för tiden, jag vet inte. Förmodligen så. Och det har hänt mycket som sagt. Sen så började du parallellt att regissera också. Vad var det som fick du att ta det steget? För det hade ju även kapten Georg Lager gjort också, Thomas Hellberg. Absolut. Jag var på Dramaten och de frågade mig om jag ville börja regissera. För de tyckte väl att jag hade lagt mig ganska mycket i manus. Så kan du testa ett block? Ja, så om jag får en bra bildproducent. För det är ju liksom det som är A och O. För det var det jag inte kunde, att klippa. Så det fick jag. Julia Hede och jag gjorde de första avsnitten tillsammans. Vita Stenen, skådespelerskan. Bildproducent. Hon var det då. Så att, vi gjorde de första 3 tillsammans. Och det gick väldigt bra. Och skådespelarna, jag tänkte det kan ju vara knepigt för mina kollegor att jag byter sida och säger till dem vad de ska göra. Och framförallt om lite i min ålder som, ja, det kan vara knepigt. Men det var det inte, utan jag tyckte nog att det blev väldigt bra de 3 första avsnitten jag gjorde. Så jag fick fortsätta.
Om inte jag minns helt fel så är det ju så att, att du var regissör för de avsnitten som du också medverkade i som Carl, va? Hur funkar det? Jag hade en body double, min son hade jag. Det hade jag faktiskt. För att eftersom vi klippte just på bandet så var jag ju tvungen att sätta mig ner vid en monitor och titta på hur det här skulle se ut. Så när vi repeterade så fick man ju se klippen i tv-monitorn och då gick han som var min body double mina scenerier och klippte, så klippte jag, så det ser bra ut, sa jag, nu kör vi, och så tog jag av mig luren och så gick jag in och spelade scenen och så var det på det viset. Vem var body double? Det var lite olika och det var väl typ din kaliber, en statist som de anlitade flera gånger. Men vad intressant, men var inte det, låter ju jättesvårt. Ja, det gäller ju att ha dubbelt. Jag kan ju säga att jag var inte lika bra i mina egna avsnitt som jag var i andras. För att man prioriterar olika saker. Det är bättre att kollegorna är bra och det är bättre att klippen är snygga och att man inte har boom i bild. Så att skådespeleriet blev lite lidande på det, tyckte jag. Men det vet jag inte om man märker. Men sen hade ni ju också fantastiskt bra statister. Ja, fantastiska och lojala som var med i flera år och som visste hur de skulle gå och stå jättebra och med roliga glasögon. Ja, Bengt har sett bilder på detta i efterhand. Men jag måste säga då att det var ju också de statister som var med mycket längre än vad jag var med. Jag tror att det var en tjej, en skånsk tjej som stod i receptionen på Freja. Hon var ju med i år efter år efter år. Alltså hur mycket relation får du som regissör och skådespelare till en sån statist som ändå har en nyckelroll? Hon hade ju repliker ibland också. Hon hade nyckelroll för hon stod och delade ut nycklar. Nej, men vi träffades ju ofta. Och vi, på fester och sånt så var ju de som var, jag vet inte om du var med på någon fest, men de som var väldigt stadiga, de fick ju vara med på det. Det är klart man utvecklar en relation. Man står och väntar på att en ljussättning ska bli klar. Så pratar man ju med folk och då pratar man ju med henne. Så att, ja, jag kommer inte ihåg vad hon heter, men jag kommer mycket väl ihåg henne. Men när du nämnde fester här så kommer jag ihåg att vi i statistligan där, vi som var besättningen, vi var lite besvikna. För vi fick inte komma på slutfesten, den här stora slutfesten tror jag. Det var inte ens jag på. Nej. Vad var du då? Jag var på turné. Som skådespelare då, har vi backat tillbaka till den eran. Hur mycket research gjorde du sådär för det var ju ganska komplicerade, svåra rollprestationer du fick göra. Alltså hur mycket sånt hann du med? Ja, inte mycket om jag ska vara ärlig. Alltså, om jag dubbla personligheter, jag vet inte. Nej, det var inte mycket att göra med att hålla manus för det här och gör inte det så får vi väl ändra lite repliker. Så var det. André, vadå? Ja, det knackar. Ja, jag hörde väl fel. Ja, det kan ju omöjligt finnas någon där inne. Nu går vi härifrån. Och hur mycket då, du nämnde att du var väldigt inblandad och hade mycket åsikter om manus. Hur mycket var du inne och pillade och kom med idéer? Och, ja, hur många idéer som Carl gick igenom kom från dig? När det gäller storyline så hade ju huvudförfattarna hela ansvaret för det. De checkade ju ibland, liksom, är det okej att du utvecklar dubbla personligheter? Nästa säsong så skriver vi på det. Alltså, så gjorde de ju. Och vill du vara med en säsong till? Ja, det beror ju på storyline, säger man då. Så. Man kan ju bli utskriven om man inte är populär eller har för höga lönekrav. Eller så kan man ju sluta om man inte tycker det är roligt längre. Och då blir man ju utskriven. Så att, jag får ju säga att huvudförfattarna hade ju det stora ansvaret för att alla storylines ska funka tillsammans. Så att, det var deras påfund faktiskt. Men var det någonting som du hade velat med Carl som inte liksom blev? Nej, alltså jag tycker nog att vi kramade ut det mesta ur den figuren. Ja, men tvärtom tänker jag också. Alltså, i och med att de stämde av med dig, är det okej att vi gör dubbla personligheter nästa säsong? Så här, var det någon gång du sa nej, det här gör vi inte? Nej, det var det faktiskt aldrig. Nej. Vad gör du här? Ja, men det ska väl du ge fan i, har du förstått? Fan är det? Är det förstått? Ja, men vad fan, behöver du bli så jävla arg? Frågasätt inte mina order och ge fan i den här dörren! Me too. Det är någonting som har präglat branschen senaste året. Och så undrar man ju lite hur det hade tagits upp i rederiet, Daniel.
Ja, alltså jag reagerade ju faktiskt på, speciellt i de tidiga säsongerna, att det var väldigt mycket liksom trakasserier, sexuella och sådär. Jag menar, kaptener och intendenter, de våldtog ju besättning till höger och vänster. Och de pratade med varandra, alla offren, och sa det att det är ingen idé att anmäla, det är ändå ingen som kommer att tro oss. Och då tänker man ju så här att kommer jag, alltså, ni är fem pers som alla har blivit våldtagna av samma intendent. Liksom. Jag tror att ni har ett case. Men idag hade det kanske sett annorlunda ut, jag vet inte. Alltså, rederiet är ju en tidsspegling, faktiskt ganska mycket. Alltså, MeToo, det hade säkert tagits upp, och det hade tagits upp på ett bra sätt om det hade varit rederiet som hade gjort det. Det är jag helt övertygad om. Jag kommer ihåg när Micke och Ola Forssmed skulle kyssa en pojke eller en kille för första gången i tv. Vilket rabalder det var. Och jag säger, vad bra att vi gjorde det då. Så att, jag menar, det hade säkert tagits upp på ett bra sätt, tror jag. Men som sagt, en tidsspegling, det fanns ju inte på kartan. Jag menar, som sagt, jag var på Dramaten och det då. Tystnad tagning alltså. Eller hur, det hade behövts då också, kan jag säga. Mm. Du själv då, Bengt, du klev in i avsnitt 59. Det var höstsäsongen 1994. Samma höst som Estonia förliser i Östersjön. Vilket avtryck gjorde det på dig och produktionen och för serien? Vi höll ju på att spela in då, när Estonia skedde. Så att jag kommer ihåg att Ingrid Dahlberg samlade oss i rederiet och sa, vad tycker ni vi ska göra? Berätta, vem är det? Ingrid Dahlberg var dramachef på SVT då. Så hon kom ner och samlade alla i rederiet i ett stort möte. Och så, hur ska vi göra? Många människor har förlist med en färja på Östersjön. Ska vi visa rederiet? Ska vi lägga ner serien? Så då bestämdes det att det skulle inte visas just den veckan, tror jag. En eller två veckor som man inte visade det på. Och sen kom det tillbaka. Så rederiet var nedläggningshotat där och då? Ja, det var det. I alla fall en säsong kanske. Men de undrade, det fanns en diskussion om hur vi skulle göra. Och det tycker jag ju, det är ju klart att man måste diskutera det. Ja, vad blev den samlade bilden där då? Vad sa ni? Ja, det var ju några som tyckte att vi tar en längre paus. Ta en längre paus och så får det här landa. Och så kan vi ju börja latcha med båtarna igen på Östersjön. Men jag tror det var en vecka eller två. Och sen så körde vi på igen. Det var ju ingenting kontroversiellt i avsnitten. Handlade ju inte om förlisningar och sånt. För hade de gjort det så hade de inte kunnat visa dem. För det har jag hört lite rykten om. Eller läst rykten om att det fanns inspelade avsnitt som sen inte sändes. Stämmer det? Nej, det gör det inte. Inte vad jag vet i alla fall. Och jag var ju med när vi spelade in, så att nej. Var det fler gånger under alla år? Det måste det ju ha varit, där rederiet har varit liksom nedläggningshotat. Ja, såklart. Den gick ju i 10 år. Och med varierande kvalitet, kan jag ju säga. Kvaliteten var ju alltid bra eftersom det var SVT. Men innehållsmässigt så var det ju fram och tillbaka. Nu ska vi satsa mer på ungdomar ett tag, och då åkte alla de äldre ut och så kom det in massa unga människor istället för att vi vill ha yngre tittare, eller de vill ha yngre tittare. Då kom Linus Wahlgren. Minsan, han var nog inne redan innan, tror jag. Det är en av dem som har börjat där och gjort jättebra ifrån sig, både då och sen. Men vad fanns det annars för, du var ju med så länge, vad minns du annars för liksom uppförsbackar i projektet eller driet? När var det svårt? Och där blev det tyst. Ja. Nej, alltså, det var ett jäkla roligt jobb, ett väldigt bra jobb. Alltså, som skådis så får du ju smörja ditt ego med och synas i tv och få gå på premiärer. Och sen var det kreativt, jag fick ju både regissera och spela. Så det var bra, och jag kunde pendla från Göteborg, för det gjorde jag. Och ha normala tider, var ledig en lördag, söndag, vilket jag aldrig hade varit innan. Så det var många fördelar för min del personligen med. Så det, nej, jag tyckte nog inte jag hade någon uppförsbacke. Men du gillar kändiskapet? Ja, det var både och naturligtvis. Men det är ju inga problem att folk känner igen en på stan. Nej, det är inga problem. Märkte du det, Daniel, några sådana här perioder under rederiet där du tyckte att det liksom hade liksom uppförsbacke eller gick ner lite eller var liksom lite sämre än annars eller så? Inte mer än att jag tänkte ofta på att i början av säsongerna, att man just när man planterade lite storylines och sådär, och sen var det liksom mest käbbel tills man kom tillbaka till det här man hade planterat. Just liksom de 4-5 första avsnitten av varje säsong kanske var lite drift, eller vad säger man, färdsträcka. Men annars nej. Bra kvalitet. Ja, absolut.
fan glor du på? Står du och tjuvlyssnar på mina privata samtal? Nej, jag ber om ursäkt. Har du inte lärt dig att knacka? Dörren var öppen. Vad vill du? Jag vill prata med dig om den där Peter. Och varför i helvete skulle jag vilja prata med dig om honom? Han lurar Beatrice. Jag är orolig för henne. Skit, det vill jag i. Ut härifrån! Sen ska vi, tänker jag, reflektera lite kring alla de skådespelare som också blev otroligt folkkära. Jag tänker till exempel på Joker och Uno, fantastiska karaktärer. Hur tänker du, de finns inte mer, inte Gösta, inte Gabby, det är många som inte finns. Nej, men så är det ju, vi ska ju alla den vägen vandra och det är jäkligt tråkigt naturligtvis att kollegor försvinner. Gösta gick ju bort under tiden vi spelade in. Gabby från 10 år sedan, Joker för inte alls länge sedan, Johannes, vilket var också väldigt, väldigt tråkigt, och Hans V också. Ja, vad ska jag säga, det, så är det ju. Ja, nej, det är jätte, men det känns så, det var så odödliga karaktärer nästan, så att man tänker att de ska alltid finnas liksom. Ja, det gör de ju på SVT Play. Ja, det tänkte jag också mycket på nu när jag tittade, att många scener så var det ju bara skådespelare som inte finns längre. Det blir en ganska absurd känsla just när man har en sån nära relation liksom till både serien och karaktärerna och har vuxit upp med det liksom. Ja, nu är det ju så att alla är ju inte är lika frigjorda som direktören och jag. Nej, nu förstår jag nog verkligen inte. Ja, somliga människor har en väldigt trångsynt inställning till sexhjälpmedel. Sexhjälpmedel? Vad är det för dumheter? Erland säljer medel mot håravfall. Erland? Erland, ja. Min enda kusin. Han kallas möjligtvis inte Dildo ibland. Dildo? Och sen vet inte jag, du nämnde då Gösta Pruselius och Reidar, verkligen den stora huvudkaraktären som försvann mitt i. Men vad jag minns, det kanske du kommer ihåg bättre Daniel, men det togs egentligen inte, han skrivs ju ut väldigt smidigt. Det tog knappt att det togs upp liksom. Nej, helt plötsligt så försvann han ju till Spanien bara. Och sen så var det ju några avsnitt när han ringde hem ibland. Och liksom folk lyfte telefonen och bara, ja, där, hur är det i Spanien? Och så pågick det ett tag. Ja. Usch, säger du. Det var faktiskt lösningen på många knepiga när skådespelare inte kunde vara med om de var på turné eller i det här fallet inte fanns längre. Så ringde man ett telefonsamtal. Det är också en såpa nyckel, om jag säger så. Ja, och det minns jag som att det hände mot slutet av en säsong. Och sen i nästa säsongspremiär då så sa man att Reidar hade gått bort i sömnen. Så att ja, det var väl smidigt. Och jag förstod så ville Gösta, han ville vara med ända in i kaklet. Han ville liksom vara med så långt han kunde. Absolut, det var han också. Han kom och såg inte så glad ut och inte så pigg ut, men tog sig igenom en inspelningsdag och sen åkte han hem. Men minns du om det var någon skillnad mot slutet när han var som sjukast och precis innan han skulle skrivas ut? För jag tyckte att jag såg på honom att han plötsligt satt och läste på en monitor sina repliker. Jag tyckte jag såg i hans blick att han satt och läste någonting när han levererade sina repliker. Var det någonting han började göra mot slutet? Eller? Nej, det kommer jag inte ihåg faktiskt. Jag var ju regissör på någon av dem, det vet jag inte. Jag vet ju bara att det är ju alltid bråttom. Och att om det var så att han inte kunde komma ihåg en scen. Om en scen var ny, alltså det kom ju nya scener ganska pang på. Och då har inte han hunnit förbereda sig, så då kan det ha varit så. Men det var han ju inte ensam om i så fall. Hur pratade han själv om det här? Jag antar att ni måste ha pratat om det här med att han kanske då inte hade så lång tid kvar eller att han skulle skrivas ut. Eller så. Det pratade inte vi om alls. Nej, han var där och jobbade och så fick man hålla upp hans ork och så var det bra med det. En annan karaktär som också var väldigt omtyckt och som var med hela vägen, det var ju Tony. Ja, Tony. Han är min grann. Jag har varit otrogen. Vad sa du? Ja, jag vet. Jag är en idiot. Mitt jävla svin. Men alltså, har man någonsin sett en så hopplös karaktär som Tony Sjögren, undrar jag. Alltså, han misslyckades ju med precis allt han tog sig för. Och när det äntligen såg ut som att han hade gjort sin sista dumhet och skulle få den eviga vilan, då blev han förlamad istället. Ja, och fick sitta i den där rullstolen och glo. Han blev ju liksom nästan helt förlamad. Varför tror du att han blev en sån hackkyckling för manusförfattarna?
Alltså det ska ju alltid, om man tittar på Dallas så fanns det ju en karaktär, jag kommer inte ihåg vad han hette, som också var den eviga losern. Det gick aldrig bra för honom jämfört med alla andra. Och det blir, ja, det är ett såpa ingrediens helt enkelt, att den karaktären ska man ha då. Idag kanske karaktärerna är lite mer nyanserade om man inte håller på i 10 år. Det är svårt att hitta storylines helt enkelt som funkar. Vet du vad den skådespelaren, nu kommer jag inte ihåg ens namn. Kenneth Söderman. Kenneth Söderman, vet du om han hade några invändningar någon gång mot vad hans karaktär utsattes för? Det tror jag faktiskt att han hade. Ja, det tror jag. Det får du fråga Camilla Ahlgren om och Hans Rosenfeldt som var huvudförfattare då. Vad gör Kenneth idag? Har du kontakt med honom? Honom har jag i alla fall inte sett röken av. Nej, inte jag heller. Jag är på Facebook lite då och då. Där har jag inte sett honom. Och är han inte där så har jag inte kontakt med honom. Vet du, har du kollat på honom? Nej, senast jag såg honom var i Jonas Gardells, vad heter den nu? De halvt dolda, den här miniserien som han var med i. Bara någon scen sådär, men man kände igen honom. Och man undrar ju liksom kring det här med er publik, väldigt trogna publik som ju fick ta sig igenom diverse, det var ju otroliga intriger. Alltså när man går igenom dem så är det ju liksom, det är helt otroligt vad som har hänt med parasiter som äter upp Freja, med skorpioner som dödar, med voodoo, med nakenkonferenser och onda tvillingar, fejkade kidnappningar, okända barn, knark, sekter, religion. Alltså så här när man läser det på en rad så här, det är ju liksom, det låter ju inte klokt. Ja, man kan ju undra hur det står till i huvudet på huvudförfattarna. Men jag tror att de hade ganska roligt, för de träffades ju vad jag förstår varje slut av varje säsong och gjorde upp nästa storyline på en konferens. Där skulle man vilja vara en fluga på vägen. Och så den här jävla Malte som dyker upp hela tiden. Ja, just det, med konstiga djur. Ja. Ja, nej, men skulle det här funka idag? Nej, det tror jag inte. Nej. Om du tittar på Netflix idag så ser du ju en annan typ av serier. Och där kan man ju tycka, när en serie går även där in på tredje säsongen, så ser man att nu har de haft svårt att liksom hålla ihop det här. Utan nu far det iväg i såpa. Och att man hittar på för konstiga storylines helt enkelt. Så en serie ska väl inte vara mer än en säsong och så, eller kanske två. Det är tråkigt också tycker jag att såpa liksom är, att det då inte skulle fungera idag, att det är omodernt och sådär. För när jag har tittat nu så har jag ju ändå, kanske motvilligt ibland, blivit väldigt engagerad. Alltså mer än vad jag trodde att jag skulle bli. Jag menar kapten Karin Bergström, om du minns henne, i de kanske 3 sista säsongerna eller vad. Hennes onda tvillingssyster som kidnappar kapten, tar hennes plats och viker ut sig i porrtidning med kaptensmössan på. Jag menar det, jag älskar det där. Och alla... Det finns ju fantasi storylines. Som sagt, jag skulle vilja sitta som en fluga på vägen på deras konferenser om storylines. Och alla stalkers som var med genom åren, de var helt bindgalna. Och Rederiet var ju nästan bäst faktiskt, tycker jag, nu när jag såg det igen, på de där otroliga skurkarna och liksom psykopaterna. För det är ju sån tacksam storyline, antar jag, att jobba med. Som jag tror att de kan ta ledigt när de vill. Och vad har du varit då? Skit i det då. Din lilla slampa. Och på tal om huvudförfattarna då, jag hörde Camilla Ahlgren berätta just om att det var också en period där man, det var i samband med när Per Silver skulle bygga hotell, som man pratade om att man skulle skrota båten. Ja, det vet jag. Det var det. Vi var ute och tittade på. Det till och med leddes in och visades i bild på att man skulle titta på ett hotell. Och det var Lina, hette väl den figuren, en ung vd-tjej som skulle göra om det här till hotell. Och det var stora diskussioner om det. Vad tyckte du? Nej, jag tyckte ingenting. Faktiskt, jag menar, hotell eller färja, det är ingen större skillnad. Faktiskt, för det är samma princip. Det är upstairs and downstairs. Och ja, fast... resorna, ja klart, det är snyggare bilder om vi åker ut på Östersjön och får lite hav och vidd och så istället för att bara hotell. Nej, det hade inte varit någon större skillnad. Så här i efterhand var väl ändå skönt och bra att ni behöll Freja, alltså båten. Ja, det handlar ju om det från början, absolut, säkert. Vad hade du tyckt, Daniel, om det, om liksom, det hade blivit hotellsåpa istället? Jag vet inte, men det är nog som Bengt säger här, att det spelar inte så stor roll kanske vilka lokaler man springer i och vilka lokaler man kidnappar folk i och förgiftar folk i, utan det blir samma intrig ändå liksom. Det är klart, som du säger, det blir snyggare vyer kanske.
Vi ska snacka lite om sista avsnittet också, för att det såg du typ idag. Igår kväll. Igår kväll. Ja. Och det regisserades ju av dig. Ja, det gjorde jag. Just det. Mm. Och berätta lite om det här, för det här var ju liksom en nationell angelägenhet mer eller mindre. Det var superhemligt. Ja. Alltså att ta sig an och regissera det, dels var det ju en ära att föra, men dels åt ett helt omöjligt uppdrag faktiskt. För om jag ska vara helt ärlig så tycker jag inte sista avsnittet är vidare värst bra. Inte jag heller faktiskt. Jag gillar inte att det blir så skojsamt. Nej. Men det är en omöjlig uppgift att avsluta någonting som folk har tittat på i 10 år. Tyckte du att det var bra då? Nej. Det är svårt. Vi gjorde ju så gott vi kunde för att vi ska rappa ihop det där. Men nej, det var knepigt. Vad var det du inte gillade? Alltså det blir inget tempo. Det är så mycket som ska lösas och det är så mycket som ska knytas ihop. Och kanske, ja, så att det blir ingen spänning i det. Hur hade du velat att sista avsnittet skulle ha varit? Ja, det är också jättesvårt att säga. Det kommer jag kommer nästan inte ihåg det. Men nej, det är svårt att säga. Det vet jag inte. Berätta lite Daniel om sista avsnittet, du som har sett det. Vad händer? Alltså det var ju ganska dramatiskt. Det man mindes efter att ha sett det tidigare, det var ju de här pajasfasonerna med att Lill-Babs och Markoolio och de här kom in och var ny besättning. Det är ju det tydligaste minnet man har. Men det var ju också ganska dramatiskt. Det var ju upplösningen med Kapten Bergströms onda tvillingssyster. Vera Bengtsson och Uno skulle gifta sig och blev ju avbrutna mitt i det här kidnappningsdramat då, att den här onda tvillingen hade kidnappat intendenten, slängt in honom i en tvättbil. Bengtsson kom ner, blir knivskuren, hamnar på sjukhus, de gifter sig där istället och sådär. Men annars var det mycket avsked och det var så här, jag ska nog sluta, jag ska också sluta och så vidare. Men jag menar, hur gör man annars? Nej, hur gör man annars? Alltså, antingen så gör man ett jättebra dramatiskt avsnitt som inte får sin upplösning helt enkelt. Och så får det vara så. Så får tittarna själv hitta på vad som händer med dem. Eller så gör man det här tack och hej avsnittet som vi ändå gjorde. Den absolut sista scenen förvånade mig, kommer jag ihåg, för att det var Eva Remmer, den lyxprostituerade som hade varit med och skapat intriget tidigare. Hon kom tillbaka och hon visade sig ta över då både Remmerlein och Dahlén-rederierna och styckar upp det här och har med sig en liten pojke som visade sig vara Reidars son. En till. Han hade många på byn. Då undrar man ju om det verkligen var sant faktiskt. För det lämnades lite öppet. För att det hade ju tidigare varit en intrig om huruvida Reidar hade varit med den här lyxprostituerade eller inte. Skulle du säga att det var så eller inte? Jag skulle vilja säga att det var så. Okej. Okay. Ja, skönt att veta. Bocken Reidar. Ja, verkligen. Bocken Reidar, ja. Minns han. Ja, men ja, mycket intressant. Sen måste vi också benämna lite kring det här ryktet som det surrades om. Jag tror att det var i tidningen Café som du hade snappat upp det. Att det surras om att det ska spelas in nya avsnitt av Rederiet. Ja, det har jag också hört att de har frågat runt om. Inte mig dock. Vilka har gjort det? Det vet jag inte, men jag har hört ryktat om det också. Sen vet jag inte om det har lagts på is eller om det har kommit upp. Det vet inte jag. Men jag har också hört det ryktet. Vad tycker du om det då? Nej, jag tycker om man tittar på Dallas som de gjorde nu nyinspelade avsnitt av. Det var ju inte bra. Låt Rederiet vara Rederiet och så gör något annat, gör något nytt. Gör hotellet istället om man nu ska. Och kalla hotellet Freja så är det ju nästan hemma. Men det betyder att du vill inte vara med i en sån ny start? Nej, jag har ju svårt att tänka. För jag, som karaktär dog jag ju faktiskt inte. Vad hände? Det vet du. Ja, du satt ju inspärrad. Sista avsnittet så kom ju Beatrice och hälsade på. Hon hade inte varit där på länge. Men, och då, du hade ju en repliklös scen där. Hon höll något tal för dig om att jag har inte kommit hit på länge och undrat hur du mår och sådär. Och så kramade sig ni och du grät och så. Ja, det var fint. Men där lämnades du ju. Så du sitter ju inspärrad kanske ännu. Eller du. Ja. Så att, visst. Men nej, jag tycker den karaktären har jag gjort färdigt. Du kan regissera? Det kan man göra, absolut. Nu har jag inte regisserat tv på länge. Så att, och det är som sagt, det är ett hantverk som man måste kunna och det kan inte jag längre. Men ditt besked är ändå liksom, lämna Freja i fred? Det tycker jag. Hon ligger ju på grekiskt havsbotten. Så att där kan hon ligga. Vad tycker du då, Daniel? Hade du velat se en fortsättning?
Alltså jag tycker att det är väldigt tidstypiskt att ta tillbaka gamla tv-serier och göra en ny säsong, ett event kanske. Twin Peaks var ju en sån här som gjorde ett så här special event. Och det skulle man väl kunna göra, inte kanske göra 10 säsonger till, men just en sån här 6-10 avsnitt, en limiterad liksom. Men det blir ju också svårt med tanke på vad vi har pratat om, att det är så många som inte finns kvar. Och hur skulle man då lösa det liksom? Men om de kommer med en tillräckligt stor pengapåse då, Bengt, och vill att du ska vara inblandad i det här, hur skulle du vilja att man, om man gjorde en säsong till, hur skulle du vilja att det hade utvecklats? Ja, men det som du säger då, alltså, då kan man göra ett event av det, att man gör ett avsnitt eller en och en halv timmes avsnitt, bara för att tjoho, här har vi gjort något som är en hommage till det vi gjorde på 90-talet. Det kan man ju kanske göra. Ja. The movie. The movie. Downton Abbey ska tydligen vara väldigt bra, säger de. Så ja, det där ser. Ja. Du ser. Varför inte en musikal? Oh. Och då kommer vi in på nästa fråga, för att jag tänker att många av de som lyssnar nu är kanske väldigt nyfikna på att veta vad du gör idag. Ja. Ja, jag sitter på soffan och äter praliner. Det tror jag inte. Nej. Just nu jag driver mitt eget bolag som heter Per SE. Vi producerar musikal för det mesta Mamma Mia runt om i Europa. Så vi har gjort det i Polen, i Warszawa, i Finland på 2 ställen. En gång på finska, en gång på svenska. I Danmark på Tivoli, och nu är vi tillbaka där efter 10 år. Och i Göteborg gjorde vi också. Så det gör jag det mesta nu. Och det går bra. Det går jättebra. Ja. Ja. Jag såg på det att dina bolag omsatte alltså 70 miljoner förra året. Säger du det? Så jag kanske ska sätta mig på soffan och äta praliner. Vad hade det varit för praliner? Vad gillar du för praliner? Jag vet ju inte någonting som är gott. Men har du andra drömprojekt som du skulle vilja göra framåt? Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. Jag tycker att jag har fått göra så jäkla mycket roliga grejer i min karriär. Och sen att få slippa springa här i Stockholm på auditions eller på sitta på en institutionsteater och kanske bara spela teater. Det här har blivit en bra... Livet tar en på olika ställen och här hamnade jag. Och du bor fortfarande inte här? Nej, jag bor fortfarande i Göteborg. Och på tal om pengar då, så undrar man nu när rederiet visas igen, blir det någon slant till dig som skådespelare och regissör då igen? Eller hur funkar det? Hur ser avtalen ut? Nej, där har ju då Teaterförbundet, mitt förbund, förhandlat bort reprisinsersättningarna. Så att det går till någon stipendieform, så att en del får stipendie, och det lär ju aldrig jag få. Tror att det går så bra på annat håll? Antagligen, ja. Du, finns det då, jag tänker att folk som ändå har en relation till dig fortfarande som Carl, vad skulle du säga, vad är den största fördomen om dig? Att jag är en såpaskådis, punkt. Och naturligtvis det är ju det jag har setts i mest. Det finns ju andra kvaliteter som jag har, men det är ju så det är. Så är det. Bengt Bauler, vad kul att snacka med dig en timme om rederiet och med dig, Daniel. Alltså, är det någonting du känner att jag borde ha frågat dig om som jag inte har frågat? Nej, jag tycker att du har täckt det hela. Det är svårt alltså. Du då, Daniel? Är det något som du undrar över? Nej, jag tror faktiskt att jag kände mig ganska förberedd. Jag har fått sagt allting, så jag är nöjd. Ja. Du som har sett serien nu, hur känns det att sitta mitt emot Carl så här? Lite konstigt. Lite surrealistiskt, men väldigt trevligt, väldigt kul. Vad kul. Tack så hemskt mycket, Daniel, för att du var med. Tack så mycket. Och Bengt Baule, du också. Du ska ha ett stort tack och lycka till framöver. Tack så mycket. Och du som lyssnar på TV-fabriken, gör så att har du frågor eller synpunkter, skicka dem till fabrikspost@gmail.com, så kommer de fram till mig. Och om 2 veckor, då blir det ett nytt avsnitt. Tack för den här veckan.